God morgon och välkommen till dagens första meditationspass. Vi inleder meditationen. Vi sätter oss ner så bekvämt som möjligt. Vi slappnar av i hela kroppen. Slappna av i axlarna, i käkarna, i magen. Vi inleder med en andningsövning för att stilla sinnet. Vi mediterar alltid med stängda ögon, stängd mun och vi andas genom näsan. Dra in så mycket luft som du bara kan genom näsan tills det tar stopp. Och därifrån håller du andan och räknar till fem. Släpp ut luften så mycket du kan tills du når botten och håll andan därifrån och räkna till fem. Vi drar in luft så mycket vi kan. Vi håller andan och vi räknar till fem. Vi släpper ut luften ända ner i botten. Vi håller andan och vi räknar till fem. Nu går vi över till anapanameditation. Vi observerar andningen som går ut och in genom näsan, helt förutsättningslöst. Vi behöver inte hjälpa till att andas. Naturen andas åt oss. Vi behöver bara lugnt och försiktigt observera andningen som går in genom näsan och ut genom näsan. Fokusera på näsöppningen och inne i näsan om du kan känna andningen mot näsväggen. Känner du andningen i näsöppningen när du andas in och när du andas ut? Om ditt sinne är stilla så skiftar vi över till Vipassana meditation. Börja med att observera ditt sinne, din mentala verklighet, dina tankar. Försök att tänka på vad du tänker på. Observera avståndet mellan dina tankar och dig själv som är medveten om dina tankar. Du har tankar. Du är inte dina tankar. Är ditt sinne väldigt oroligt så gå tillbaks till anapana meditation och fokusera på andningen och samtidigt distansen. Att jag har tankar, jag är inte mina tankar. Jag är den som är medveten om att det finns tankar. Vi går till känslan i kroppen. Vilken känsla sitter jag i just nu? Glädje, sorg, rastlöshet, oro, förväntan eller kärlek. Oavsett vilken känsla vi än sitter i så är alltid känslan välkommen och vi observerar känslan på avstånd. Vi konstaterar att det har uppstått en känsla. Varje känsla, oavsett positiv som negativ, är ett objekt för vår meditation. Oavsett vilken känsla du än har just nu, så försök att observera känslan. Hur känns den i kroppen? Vart sitter den? I bröstet? I magen?
eller i hela kroppen. Bra. Nu går vi till Vipassana meditationens del där vi ska observera kroppsliga förnimmelser. Börja på huvudet, halsen och nacken om du kan uppleva någon förnimmelse. Varje förnimmelse du upplever är helt obeständig. Den uppstår och den försvinner. Vi går nu till ryggen, övre delen av ryggen och undre delen av ryggen. Se om du kan känna någon förnimmelse av något slag. Lidandet. Lidandet uppstår om vi reagerar på en förnimmelse. Vi bara konstaterar att det har uppstått en förnimmelse. Gå nu till framsidan, bröstet och magen och känn om du upplever någon förnimmelse. Gå nu till armarna och händerna och upplev om du känner någon förnimmelse. Alla förnimmelser är obeständiga. Reaktionen när lidandet uppstår och det finns inget jag. Det finns bara inre processer inom oss själva. Då går vi till benen, båda benen samtidigt, om du kan känna någon förnimmelse. Nu går vi till fötterna. Observera fötterna om du kan känna någon förnimmelse. Gå tillbaks till huvudet och börja observera hela kroppen samtidigt. Var du än sveper med ditt sinne så känner du en förnimmelse, så var med förnimmelsen. Men om du känner en förnimmelse samtidigt någon annanstans på kroppen, så var också med den simultant, båda på en gång. Svep runt kroppen och känn hur det känns i hela kroppen, vilka förnimmelser du än observerar. Bra. Vi släpper meditationen där och du kan gå ut i din dag och vara tacksam för att du tog dig tid den här morgonen och faktiskt tränade. Du kommer ha stor nytta av det här i din vardag och glöm inte
att meditation gör vi inte bara på morgon och kvällen, utan meditation bär vi med oss under hela dagen. Så svep igenom kroppen flera gånger under dagen när du får tid, ditt mentala, känslorna av kroppen, förnimmelserna, så du får kontakt med ditt inre jag. Lycka till och ha en underbar dag.